samband vi heter Atleja EM-enda spelet för Osejan landslig tja Genton och som man lir i Höldaratlandet kvinnor av Ötlen så rönnar vi ju att få fler kvinnliga vänjare. Och ett av avtök som skipar vi fyra till vänjaralöjen och detta vikskifte är då nujtjan kommande kvinnliga vänjare saunar och skoje här i havn. Jag halte att det var öliga spännande och det var öliga gevande och lärarökt och det ger mig lukka som att lyssna till mer arbeta vi och lärarna rikva. Och jag halte jag att allt som vänner borde tidigt att skoja till du lär öliga grundläggande ting om hur du först vi folk. Jag har funnit rättla näckpursor. Jag halte att det är så gott att man får flera fel då. Till att vi alla dela och vi alla få alltså inspiration och utblåster från för öron. Här vid så kunde föra hem och täcka det vi orkon. Så hvis vi tar lagt det då ömod och ögon så kanske föra vi vågar och bitcha på att här och vi det kanske sälja vad man ska luxa om. Och är det några ting som du ösning huxar till last här som tar du som atlegeranstein här är också fiff som jag kan täcka och bindlös bruka. Ja, purasta alltså jag minns att man första vänner ska ta vara bojna väg. Okej, det är ordentligt uppbyggande till att man är sån nutcher för att vara spelare. Nu är det färdigt till vänjare. Och det är något helt annat att hitta. Alltså, om man fyr istället för att vara i mitten där. Så det var något som jag glädde mig att komma åter till och när vi är här nu. Den fysiska parten till Eli, alltså vi utsträckning och upphittning och sånt, det är något som är tätt med lösen till av KI, så man vill inte bara någon och man. Så ja, jag har just han parten gav mer några eka. Men så bara överhuvud alltså vänningar hotter och frallar hotter och ja, att allt i allt är detta öliga vi kommer att fyra vänner. Tid är nujtjan kvinnor som är tillmälda till här ska ju. Det är bara kvinnor som tackar lot. Instruktörerna är så blanda på kvinnor och fler män. Men det är ju en sån sammansättning av kvinnor som är virkna i forskning och fotboll. Vad ger vi till det här projektet? Jag halte att vi tar bättre att se fram. Och så är vi nötter till det. Nu är det alla konfolk. Här är inte med som vi bara kunde se till att bara. Så vi måste tracka fram och tracka karaktär. Och ta personen kanske människor har tidigt över hvis så tar vi. Alltså så att vi bara sitter kanske och bara. Jag vill att bara ta snacka. Som det vanligtvis är. Eller ofta. Ja, det är så löje men så gott till att vi är då alltså pura imiskar. Alltså det är ordentligt skeka så att jag imiskar vi är och kvar vi kommer från bakgrund och fotbollsmässiga. Men sammanhalt i halta viska så gott alltså vi flännar så nek men kunde ösna vara seriösa och alltså här var det skek och gott men ösna lärda. Tack för det. Nalla. Arna ska det. Ja, för det.